Baby! Bolibou! Välkommen till min julkalender och dagens lucköppning. Nu ska vi se vad det är för lucka idag. Idag är det dags för lucka nummer 7. Sjunde luckan. Titta bjällrorna. Bjällrorna låter. Låter fint. Nu öppnar vi. Sakta, sakta. Vad kan det vara bakom? Sjunga! Snö! Bjällerklang, bjällerklang, hör det stilig dong. Flingor som du virvlar om i munter vintersång. Följ oss ut, blacken travar på. I hans spår vår släde går, där höga furor står. Igen! Bjällerklang, bjällerklang, hör det stilig dong. Bolibompa Baby från SVT.